Yeah, jag är kapabel till exakt lika mycket som du. Bilden från min spegel reflekteras och jag ser ett ljus. En chans att resa mig från tankar som har sänkt mig. En andra chans att bli en man, fast istället så har det hinder som är utsatta för ödets skull. En annan mening, kanske borde jag leva i skuld. Det känns så ensamt att alltid lämnas. Och när man bränns fast så slutar man att kämpa. Det är då man längtar efter kärleken och vänskap. En andra chans att vara klar, inget halvdant. Och om du ramlar, försök inte stanna. Försök ta dig upp, spring ifatt alla andra. För ingen annan kommer någonsin att hjälpa dig. För alla vänner som egentligen hjälpa det för dig. Vi själva känner att de kommer någonstans. Varför kan inte någon ge mig handen? Jag ber dem en chans. Ge bort en andra chans till någon som behöver det. Till någon som fått höra att den inte klarar att göra det. Ibland så räcker det en hjälpande hand. Ibland förbättras allt av en hjälpande hand. Ge bort en andra chans till någon som behöver det. Till någon som fått höra att den inte klarar att göra det. Ibland så räcker det en hjälpande hand. Ibland förbättras allt av en hjälpande hand. Hur kan det vara så svårt att känna att man har gemenskap när alla felen ska vara grunden för att definieras? Men lika värde skulle verkligheten kännas härlig. Nu är det svart, svart, outhärligt, kolla ärligt. Ge bort en hand för den man som har ramlat. Ge hon en chans, hon tog fel stig och vandra. Ooh, intelligent, ingen som fattar det så. Ooh, tänk hur människor fungerar det så. Speciellt vem som är bra och vem är bättre. Det lever kvar, då kommer det alltid vara ett tecken på att den sämre blir åsidosatt i längden. Och dessa omeninga visor, det är så otroligt omoraliska. Men okunniga som bara fortsatt förklara att de inte är så mycket svagare. En till chans kanske får dem att klara det val. En till chans kanske får dem att klara det val. Ge bort en andra chans till någon som behöver det. Till någon som fått höra att den inte klarar att göra det. Ibland så räcker det en hjälpande hand. Ibland förbättras allt av en hjälpande hand. Ge bort en andra chans till någon som behöver det. Till någon som fått höra att den inte klarar att göra det. Ibland så räcker det en hjälpande hand. Ibland förbättras allt av en hjälpande hand. Sen första dagen har jag stått på egna ben. Gått hela vägen fram på egen hand. Jag fort fram att en evig kapp med att hålla motivationen uppe. Släpa mig själv i facet när det känns som allt var det lönlöst. Kört över det, fuck, jag väljer racet själv som jag vill köra. Övade, prövade allt för att bevisa för mig själv att jag klarar fucking allt. Utan någon som sagt eller visat mig ett shit hur något går till. Har mått som piller ska motverka. Min väg hit har varit som plockepinn utan att jag ska förstärka. Men så länge man brinner för något är det lugnt. Var man än befinner sig sätter man aldrig punkt. Man står för sin sak. Man vill komma i slutändan. Kämpa 24-7 tills alla atomer i kroppen blir utbrända. Skitsumän, jag vänder det till min fördel. Gör det som jag nu gjort i 10 år. Skiten kommer komma tillbaka. Saknat finns ingen tid för att planera och smida på vapen och krigar. Och jag kommer för att välta ditt namn. Det spelar ingen roll, gör det utan någon hjälpande hand. Ge bort en andra chans till någon som behöver det. Till någon som fått höra att den inte klarar göra det. Ibland så räcker det en hjälpande hand. Ibland förbättras allt